HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Ja, vi är inne på andra träningsdagen den här finalveckan och ja, ni har ju laddat upp inför den här finalveckan med lite påskledigt, Tobias Termell. Först, hur har påsken varit? Bra, vi tog 3 dagar ledigt där efter vi avgjorde upp i Karlskoga och sen så återsamling på måndag, så har vi tränat måndag och tisdag här nu. Så tar vi ledigt imorgon, sen tränar vi 2 dagar och ska vara bra förberedda inför finalstarten. Ja, hur viktigt var det liksom att få lite några dagar off så att säga från varandra? Ja, både och. Det var skönt att fira lite påsk med familjer och sådär. Hade det blivit en 5:e match så hade vi köpt det och spelat efter det. Men det är klart, det är mysig ledighet. Vad tar ni med liksom från semifinalserien mot Karlskoga? Vilka positiva bilder går ni in i en finalserie med? Tycker att vi är bra när vi trampar foten på gasen. Jag tycker att när vi dikterar villkoren ute på isen så är vi ett oerhört starkt lag. Det har vi med oss. Special teams, både PK och powerplay producerar. Vi får avgöra matchen i 4:e matchen i ett powerplay och det syns att vi är sylvassa där när vi får lägen. Nu vet vi inte vilka motståndare det blir än, men det kanske inte spelar någon roll när ni liksom lägger upp den här veckan. Vad kan du säga om förberedelserna som ni gör? Vad tränar ni på isen till exempel? Ja, det är vi är med lite båda och. Nu första dagen här var väl egentligen att komma tillbaka in och känna på puck och komma igång med skatingen. Tränar vi på lite hårdare kampmoment idag, så går vi väl in kanske lite mer på taktiska detaljer, lite hårdare torsdag och fredag. Men vi tränar oavsett vilka vi kommer möta så tränar vi på samma sätt. Vi tränar för att det är vi som ska bli så bra som möjligt och vara så bra förberedda som möjligt när pucken släpps på lördag. Och det är intensiva träningar, men det är också mycket glädje och känns som att det är ganska gott humör i truppen. Hur upplever du det, Tobias? Jo, men så är det väl. Och det är väl det här man pratar om när man startar en säsong. När man har kanske den här sista försäsongsmatchen. Och det är då när det kanske är lite skavsår av skridskor och lite av handskar och grejer. Det är det här man ser fram emot när det blir vårväder ute och det blir viktigare och viktigare matcher och allt, varje match är liksom som livets viktigaste match. Så att det är en förmån att få vara med om det och det gäller att ta tillvara på det på ett bra sätt också.